Blinkar det? Ja. Fy fan vad bra. Andra sidan, är ni klara? Double alfa, double alfa. Lite upprättelse då. Load and make ready. Nej. 5-4. Det är kosmos och ordning på den här roarna igen, vet du. Nej, på kolfärd. Nej, lite mat den där killen där, vet du. Jajamensan, fattas bara. Ja, just det, så var det med. Att man ska, och... Ingen jävla ordning på det. Ingen ordning. Du ska säga till mig, ju. Det blinkar. Ja, men det är bra. 42-56. Va? 8, 9, 10, 13. I övrigt gick det bra. Ja, ja, absolut. 4, 4, 2, 8. Det är 15. Men vad fan? Fan också. Visst fan, ja. Så mycket skott hade jag ju inte nu. Nej, nu vågar jag fan inte fråga längre. Det är du? Det är jag. Det är du. Det blickar. Det gjorde du faktiskt nu bara för att fråga det. Aj! Den här jävla plåtmålen, vet du. De är hur stora som helst ju! Är det procedur det här eller? Ja. Fan också. Nej, nej, men alltså det var verkligen, det är så ja. Det ska vara. Det ska vara samma tempo. Pang, pang! Nu är du lite känslig tycker jag. Nej, jag ser bara... Ah! Okej då, vad fan då. Skitsamma. Mm. Ja. Sekreteraren får vara beväpnad. Skitsamma. Ja, det är kuken eller kron. End of score. Score complete. Ja, snyggt. On deck. El Robinho. Har jag tagit fel någonstans eller? 5, 4, 8, 10. Ja, det sett var 16. Ja. Den gick igenom där. Hur ska du bevisa det? Jag ser ju fan inte. Buuu!